Det här är Barbro. Hon är 70 år och jobbar som rådgivare för frikyrkor och Svenska kyrkan. Hon är uppvuxen i Stockholm men bor numera i skogen strax utanför Örebro för att hinna med sin relation till Gud och rida på hennes åsnor. Hej Barbro! Välkommen! Tack! Vi ska ställa lite frågor till dig nu om din religion och din religiösa identitet. Aha. Och jag tänkte börja fråga, vad anser du är det viktigaste inom kristendomen för att anses vara kristen? Mm. För mig så är att vara kristen att ha en relation. Det är egentligen inte att ha en religion, utan det är att möta en person. Och har man mött honom, som kallas Kristus, så är det därifrån ordet kristen kommer. Så jag tror att man kan ha en lära i huvudet och idéer och åsikter utan att ha mött honom. Så för mig är det ett möte. Jo, jag ville fråga lite om din barndom. Uppfostrades du som kristen? Nej, det gjorde jag inte. Okej, hur kom du in på den kristna tron från början? Alltså, egentligen var det så här att jag har alltid haft en tro, en relation, men inte vetat varför det blev som det blev i mitt liv. Och när jag skötte min pappa när han låg för döden, så sa han så här att när du föddes då dog du. Så. Och det var ju jättechockartat. Och jag var dödförklarad. Men de skickade efter, det kom fler inspringande där och till slut fick de liv i mig. Men när jag var ett år så började jag pratade tidigt, gick sent, så berättade jag för mamma lite vad jag hade upplevt och vad jag hade sett. Och då såg jag att hon var rädd. Och när jag blev lite större och berättade så såg jag att pappa blev arg. Och han sa, var får hon det ifrån? Och så hade det var egentligen så det började. Så att det hade inte med min mamma och pappa att göra eller med någon annan människa att göra, utan det var ett minne, en kontakt. Så det kändes att du förstod det senare i livet? Alltså jag hade det här kontakten till jag var 26 år. Och då sa jag så här till Gud att släpp taget om mig. Jag vill vara som alla andra, för att jag hade mycket mer, vad ska jag säga, känsligt samvete för vad som var rätt och vad som var fel. Och jag bad honom alltså släppa mig. Och det gjorde han. När Barbro var 26 år fick hon arbete på psykavdelningen på ett sjukhus i Stockholm. Hon började må dåligt av att se andra må dåligt. Det gick så långt att hon kände att hennes familj och man skulle klara sig bättre utan henne. Vi bodde bredvid Kananbadet. Vet ni var det ligger? Mm. Det är precis vid vår skola. Mm. Då tänkte jag så här, jag kan gå dit, tänkte jag. Så jag vaknade på natten och faktiskt tänkte det. Tänkte det blir lättare för alla andra för jag är så jättejobbig. Men sen jag kom ner för trappan, vi hade gillestuga, så stod en person där. Och det var samma person som jag mötte alltså första gången i mitt liv, om vi säger när jag dog. Så var det samma. Och det var extremt. Och det går ju inte att förklara riktigt, men på morgonen så frågade jag så här, vad är det som har hänt mig? Och då hörde jag en röst som sa, du har fått känna min makt och min härlighet. Vad är det som är viktigt? Tro, hopp och kärlek. Men störst av allt är kärleken. Och jag började successivt må bra igen. Fast på ett annat sätt. För att då, innan så hade livet varit mer som ett skyddat barns. Här kom jag in på något sätt i en mycket vuxnare, tuffare värld. Men med hjälp, jag kunde ropa på hjälp, men ändå mycket tuffare. Och sen jobbade jag som sjuksköterska också extra vak. Och då satt jag hos en utvecklingsstörd flicka. Hon var 11 år och hade en 6 månaders babys utveckling. Och då satt jag hos henne. Och då hörde jag en röst inne i mig som sa så här, att be för flickan. Och det fanns inte i min värld att be för någon, eller det hade jag aldrig gjort. Men så jag satt och höll emot. Och så kom det igen och kom igen, och till slut gjorde jag det.
Och när jag gjorde det så fick hon ett krampanfall. Och varje gång jag gjorde det på natten sen som jag hörde så fick hon krampar. Och när jag kom hem och skulle sova så ringde sjuksköterskan och skrek i luren. Och skrek så här, det har skett ett under med flickan som du satt hos. Hon är helt normal ute och går med sin mamma i parken. Så jag sa, ska inte jobba i natt? Nej, hon behöver inget. Och det var första gången jag såg alltså att Gud kunde röra vid en människa på jorden. Okej, jag vet att du jobbar som rådgivare inom kyrkan. Och jag vill också fråga vad du gör där och hur det kommer sig att du valde att jobba med det. Mm. Jag valde det ju egentligen inte. Utan det var att det kom ut rykten att människor hade blivit friska. Det kom genom veckotidningar. Det kom genom tv. Kanal 3 kom det. Och då spreds det och då tog olika kyrkor, både statskyrka och andra kyrkor, kontakt med mig och undra om jag kunde komma och undervisa, prata med människor som mår dåligt och be för människor som mår dåligt. Men sen har jag då människor som jag har lärt känna på olika platser som mer är en långvarig rådgivning och hjälp. Skulle du säga att kristendomen har påverkat din identitet på något sätt? Inte kristendomen, men Jesus och Gud har påverkat min identitet extremt. På vilket sätt? Att veta att man är älskad. Jag kan väl säga så här, vad det är som har påverkat mig mest, och det är sant, det är att låta mig älskas. Då vill jag fråga, i och med att du sa det, tror du att man till exempel inte skulle kunna vara älskad på det sättet om man inte säger att man är kristen? Alltså, jag tror att föräldrar kan ge jättemycket kärlek till sina barn. Ett djur kan ge kärlek till sin ägare. Men det är olika sorts kärlek. Och om man inte har mött hans kärlek så är det svårt att förklara att den går djupare. Han känner mig mer än vad mina föräldrar kunde känna mig. Han förstår mig bättre än vad någon människa kan förstå mig. Hur ser din familj ut, vill du fråga? Är du gift eller har du barn? Ja, jag är gift och har 4 söner. Skulle du säga att du på något sätt har liksom fört vidare din kristna tro på dina barn eller din familj? Jag tror inte alls att man kan föra vidare tron. Jag tror att de kan se på sina föräldrar. Barn kan ju se vad föräldrar tror på och hur föräldrarna lever. Men själva tron kan man inte föra vidare. Den är personlig. Så jag tänker, när de växte upp, påverkade du till exempel deras livssyn eller hur de föddes eller hur de har, liksom, hur jorden har skapats till exempel? Alltså det mesta de såg av min tro, det var att jag bad för dem när de var sjuka. Hur har de reagerat på det, eller har du märkt något? Jag har märkt det bara för att de såg att det blev verklighet. Jag tänkte med äktenskap och så, hur ser du på homosexualitet eller till exempel HBTQ-personer? Äktenskapet då först, så om vi säger man och kvinna, så står det i Bibeln att det skulle vara en spegelbild på relationen mellan Gud och människa. Så att mannen och kvinnan skulle vara en liknelse. Mannen en bild på Jesus, kvinnan en bild på de kristna. Och den kärleken mellan man och kvinna skulle återspegla kärleken mellan Gud och människa som ett tecken på jorden. Och att det var fruktbärande och kärleken gjorde så att det blev barn. Alltså, så att äktenskapet var sett som ett tecken. Sexualitet. Så kan bara berätta en gång. Jag satt i en kyrka och så kom det in en man och så satt han sig bredvid mig. Och så sa han så här, kan du be för mig? Sa han. Be själv. Så. Det kan jag inte, sa han. Kan du inte? Så. Och då sa Gud till mig, han är homosexuell. Jaha, sa jag. Är du det? Och då sa han så här, jag har några sjukdomar. Kan du be för dem? Eller går inte det? Jag sa, jag ber för dem och så kanske det är ett tecken för dig att Gud älskar dig. Och faktiskt så blev han av med de där sjukdomarna. Men hans partner trodde då att han var feldiagnostiserad. Eftersom den sjukdomen skulle inte kunna försvinna. Mm. Och jag har kontakt med honom fortfarande. Och han lever inte ihop med den partnern längre. Utan har börjat längta efter Gud och hitta sig själv. Mm.
Så du skulle säga att du liksom accepterar homosexuella? Ja, självklart. Det vore ju katastrof annars. Ja. De runt, hur accepterar det de eftersom att det till exempel inte nämns i Bibeln? Alltså vidare? Det nämns i Bibeln som en synd bland de som kände Gud och böt bort att de kände Gud mot sexualitet eller annat, vad som helst kan man säga. De hade redan känt Gud. Men de homosexuella som jag känner, de har aldrig känt Gud. Så att jag ser det inte alls så. Barbro nämner att hon är positiv och accepterar homosexuella. Däremot talar hon om mannen som hon träffar i kyrkan, att han ser sin sexualitet som en sjukdom. Detta gör även Barbro. Hon nämner homosexualitet som en sjukdom som kan botas med Guds hjälp. Detta kan man tolka som att Barbro accepterar homosexuella som inte känner Gud eller som väljer att inte tro på honom. De som känner Gud ska endast vara med motsatt kön som det beskrivs i Bibeln. Enligt Bibeln ses mannen som Jesus och kvinnan som den kristna i ett förhållande. I Bibeln nämns homosexualitet som en synd av de som kände Gud. Firar du några kristna högtider och i så fall hur? Finns det någonting som skiljer sig ifrån? Nej. Om vi kan säga så här då. Jag firar julafton varje dag. Jag firar Jesu födelse varje dag. Jag firar hans död och uppståndelse varje dag. Och så jag firar julafton, påsk och pingst i mitt hjärta varje dag. Men sen firar jag det som alla andra. Julafton med tomte, påsk med påskkärring och pingst. Ingen skillnad. Går du i kyrkan och hur ofta? Har inga sådana ritualer, utan jag går efter en inre känsla om jag ska gå eller vart jag ska gå. Jag tänkte kolla, hur ser du på vad som händer efter döden? Mm. Att här på jorden så lever vi en begränsad tid. Och här får varje människa välja. Vill jag ha en relation med Gud eller vill jag inte? Och jag har valt en relation och därför vet jag med alla de som har en relation med Gud, som väljer honom, så har han lovat en ny jord. Där rättfärdighet, alltså rättfärdighet bor, där allt är som det ska. Så du tror på en himmel och inte en sorts reinkarnation? Ja, en ny jord. En ny jord. En ny jord, inte en sorts reinkarnation. Vi får nya kroppar som inte kan dö. Mm. Okej, men i samma människor, samma själ. I en annan skepnad då kanske? Alltså en kropp, det står att vi ska känna igen varann. Men en kropp som inte innehåller förgängelsen. Den skrynklar inte ihop sig, den är evig. Vi frågade Barbro hur hon känner sig i sin relation till Gud. Jag ser mig som barn. jag ser mig som ett barn. Men jag tänkte så här, jag tänkte på det faktiskt nyligen. Så jag tänkte så här, hur känner jag mig egentligen i min relation med Gud? Jag är 70 år. Jag känner mig som ett barn. Barbro tror att det var Gud som gav henne en andra chans när hon blev dödsförklarad vid födseln. Den upplevelsen har stärkt hennes relation till Gud. Vi ser att en väsentlig del i den kristna tron är förlåtelsen och att Gud ger en andra chans. Det viktiga är viljan att leva som Gud vill. Att hon nämner att hon känner sig som ett barn kan tolkas som att Gud är en vägledare och vän.